lite som möjligt. Det är så här, välkomna. Tack. Tack. Ja. Micke, jag har inte tid så jag måste lysa. Det var en hund som kissade där innan. Ja. Kjell. Supersociala, det är de här. Jättebra. Nu ska vi göra likadant igen. Ja, men kämpa då, hör du här. Ska du ha den eller ska jag på? Ja, men kämpa emot. Så, ja, vad duktig. Släpp! Hej! Hej! Nu får du berömma. Ja, förlåt. Bra kill! Två mät honom. Bra. Ja, det gjorde jag. Släpp. Stopp nu. Nu får du berömma.
Han går halva sträckan mot overallen. Ta ett halvt steg till. Sätt dig på huk, locka på hunden. Krafsa lite i backen. Och... backen är inte overallen. Ja, bra, beröm din hund nu. Lugna ner honom där lite. Prata med din hund. Ja, kommer du ner till mig här? Gå halva sträckan mot det högra spöket. Gå och ställa ansikte mot ansikte, tätt in på spöket. Ja, lite närmare kan du.
kramavstånd. Mm. Ja, han är ju beredd, ser du. Ja, ser han knyter händerna. Han ser som han är beredd att slåss. Han är ju trött. Ja. Det är så skönt här i skulpen. Börja prata, lägg in hundens namn. Lätta bubblor. Ja, en och svimmar där. Jag tror de vill ha lite luft. Alla tassar i backen. Långa svepar. Det känns som att det är svettigt. Nu kan jag få sluta. Så farlig är jag.